Rätt nu kommer gröden in. Ska vi ha tagit oss upp till Herstafjället, till en plats som man egentligen inte alls ska besöka. För här är ju ett skjutfält, men det är även ganska spännande arkeologi historiskt, och det är därför vi är här. Det kan väl du berätta lite om? Ja, 1938 så bad Nils Niklasson, som då var intendent på arkeologiska avdelningen i Göteborgs museum, Knut Timberg, en amatörarkeolog, att han skulle inventera fornlämningarna i Uddevalla stads obebyggda områden. Och av någon underlig anledning så finns det en halv minut lång filmsekvens när de är här uppe vid torpet Sjöändan. Och vi har inte klurat ut varför just det har fastnat på film. Men det är väldigt spännande med rörliga bilder av arkeologer som letar fornlämningar. Sjöändan ligger ju på Herstafjället, som då är en del av det stora utmarksområdet från Kynnefjäll ner till Svartedalen. Hela östra Bohuslän är ju som ett stort utmarksområde. Fram till 1658, då det blev svenskt, var det ju norskt här. Och i Norge så var de här områdena kungens marker, så det var ett kronoallmänning hette det. Och det innebar att bönderna, de fick jaga och fiska och plocka ved för husbehov. Och sen är det en stor förändring, och det är när Norge blir danskt 1536. Då började man ta ut mycket mer ved ifrån området. Då Danmark var intresserad av att få ved till Jylland och Själland och sådär. Så då började avskogningen, kan man säga, av Herstafjället och de övriga fjällen i Bohuslän. Samtidigt som man hade uppmuntrat folk att etablera sig, bygga upp torp och så i fjällen. Men det gick ju så långt så att 1734 så då var ju Herstafjället och Bohuslän svenskt, men man hade en skogsförordning, kallas det för, där man reglerar vilka som fick bo på de här fjällen och så. Så de hemmanen som var under en åttondels hemman, de torpen, de revs. Och så försökte man reglera det här med hur mycket skog man fick ta ut och så. Till slut på sent 1800-tal och tidigt 1900-tal så var ju det här ett skogslöst landskap. Det ser man ju också på den här lilla filmsnutten som ni kan se i samband med det här inslaget. Torpet Sjöänden fanns kvar ända fram till 90-talet då det revs av militären. Men även om det här, vad var det, revs på 1990-talet. Så är det ju svårt att återfinna de grunderna. Grunderna finns ju här, ja. Men vad som har varit vad. Ja, man ser ju här att det är lite syrstenar och så den här plattan här. Ja. Men de traditionella torpen, då brukar det ju ha, men är det rivet så sent så kanske de har tagit bort skorstenstocken också, det vet man inte. Det är möjligt, inte. De kan ju dra in elektricitet. Ja. För vi stod borta med en väldigt stor byggnad förut, och det började ju ha varit laggården. Ja, just det var nog laggården. Och det stämmer hyfsat bra i så fall med filmen. Jag är fortfarande tveksam till om de verkligen var på Sjöändan, men det får vi ändå utgå ifrån. Ja, det tycker jag. Det står ju det. Absolut. Och vi är på Sjöändan. Ja, vi är på Sjöändan. Ja. 1929. Då finns det uppgifter om att den dåvarande torparen hittar två stycken brachiatrar när han dykar ut en myr i inloppet till östra Krokevattnet. Men en brachiat, vad är det? Det är från järnåldern? Man och strösslade längs vägen? Nej, absolut inte. Utan det är då
Det är latin, metallbläck heter det, är det översättning från Bracteato. Och då är det ett hängsmycke i guld från folkvandringstid, det vill säga 400-570 har de tänkt att det är. Och det finns det då i olika utformningar. Ursprungligen så var de väldigt snarlika romerska mynt. Och sen så blev de mer och mer påverkade av nordisk mytologi och så vidare. Men en plats som vi inte rekommenderar att man ska besöka. Men spännande att vara här ändå, Oskar. Ja, just det. Ja. Så är det. Mm. Nej, men det är ju så att det är inte allt som man kan, som går att besöka. Utan vissa saker får man låta ligga där de ligger. Precis.